På era platser, färdiga, kör! Hög kvalitativ tennis inne på centercourten i The Royal Tennis Hall, Stockholm. Alltså det är inte varje gång man fått intro innan en intervju. Men jag tror det är viktigt att man liksom är uppvärmd i stämbanden innan den här typen av sprakande event. Du är lika starkt förknippad, skulle jag säga, som Jarkko Nieminen i Stockholm Open. Det är lite sådär. Ola Salmén ska vara här och annars inget ens. Så är det ju absolut. Alltså, det har ju varit med redan sedan starten 1969. Så att för mig är det här ju en väldigt, väldigt viktig helg. Att man gärna kommer tillbaka och ser varken ändå äldre eller yngre ut. Det är liksom precis som vanligt. Hur har du laddat upp? Alltså, vi har laddat upp ena sedan Stockholm Opens förra året och liksom legat på höghusläger ute på Lidingö längst upp bakom domarstolen. Och nu känner vi oss mycket, mycket laddade och tända att få återigen bära ansvaret vid IF Stockholm Opens hejaklacksuttagning 2013! Om vi tar en liten koll på årets startfält. Du kan ju det här. Ja. Kan du se någon slutsägare direkt? Alltså, jag tycker det känns bra här, va, med Joakim Pimpim Johansson som är tillbaka igen. Va, stabil, stark comeback. Han blåste ju kvalet här av banan precis. Så vi räknar väl med en trygg SSK-vinst helt enkelt. Vi tippar på Södertälje. Grattis till segern förresten, i förskott. Ja, Ola då, om hans chanser i år? Ursäkta. Olas chanser i år? Tre. Brons. Bronsmatchen. Missa inte bronsmatchen. Nej, det är ju... Det kan bli, det tror jag. Jag har ju ganska begränsad backhand, men så länge de slår på forehand så kan det bli vad som helst alltså. Kort bara, ni äntrar centerkorten efter Ymer här. Kanske här? Precis under de avslutande bollarna, för vi vill ju inte tappa någon tid där, va? Så det kan börja rigga där. Vi kommer att integrera med Ymers sista bollar. Samtidigt som man kastar upp för service, då kommer vi. Så tar vi tag i det. Nervöst. Oh, mycket nervöst. Annars då? Vad kommer att hända? Alltså det som kommer att hända är att vi kommer att ha två stycken lag, två mycket, mycket värdiga kandidater till att bli Stockholm Opens officiella hejaklack. Det kommer att bli lag Holm mot lag Stock. Och sen kommer de då tävla i tennisutmaningar i tre set fram och tillbaka. Så blir det. Det känns... Ska du vara med? Alla ska med. Det man vinner är första dansen med Thomas Muster, den gamla österrikaren, på spelarbanketten nästa helg. Så det är bara en sån sak. Så det är en tysk med också? Ja, det är det. Jan-Lennart Straff heter han, va? Struff. Jan-Lennart Struff är varmt verkligen också. Det är ju Jan-Lennart Struff-läge. Och då brukar vi sjunga så här. Ein Punker und lebte in der große Stadt. Det var Wien, war Vienna, wo es alles da. Hatte Angst, wenn trank, doch liebte alle Frauen. Jede rief, komm und räck mich, Amadeus war ein Superstar. War so populär, war so exaltiert, because hatte Flair. War ein Grund Ostern, war ein Rock-Idol. Jede rief, come on, Jan-Lennart. Amadeus, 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 Amadeus. Oh, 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 Amadeus. Kom och rock med Amadeus. Amadeus, Amadeus. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Amadeus, Amadeus, Amadeus. Oh, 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 Amadeus. John Lennart, that's it for this. Att ni ska kasta försiktigt, vad ska man kasta? Banan! Och hur ska man kasta den? Banan! Men hur hårt ska man kasta den? Inget hårt! Det är jättesvårt, ja. Då funkar det.